Då hade de hittat en massa kattmatsburkar i sopen. Där är de. Så då ringde jag tror det var Lars-Ola som ringde anonymt till den här hälsovårdsnämnden här i Hofors. Så då åkte jag dit och fick honom. Jajamän. Annars skulle de bara liksom... Det är han som håller... Ja, skinkan är liksom... Vad fan har jag fått tag på det? Så jag tänkte att jag skulle försöka få tag på det. Han skulle ju komma. Ja. Vilken var det hund där? Nej, där kör han Forsling. Forslund. Nej, vad Forsling. Forsling. Forsling, ja. Han var ihop med syrran. Ja, okej. Okay.